händer mycket runt vänster skinklen. Ha stöd på högertygen där. Man rider igenom förhållningen gång på gång samtidigt som du känner att hon är rund i rytmen i galoppen. Jajamän, det är bra. Känner du att du inte viker vänstersidan utan att du sträcker upp dig och tittar ut lite grann till höger då och då. För att om man sänker vänster axel så är det jättebra